Jag är fotbollsspelare på högsta nivå. Att bli kritiserad är något vi lever med. Det ingår vårt jobb och det tar vi alla dagar i veckan. Men att bli kallad blattejävel, självmordsbombare, få hot mot min familj, mina barn, få mordhot, det är helt oacceptabelt. Jag är svensk och med stolthet bär jag vår tröja och vår flagga. Sen, samtidigt vill jag passa på att tacka alla fina och underbara människor där ute som sprider glädje. Det värmer i oss allihopa. Vi står enade. Vi är Sverige. Eller boys. Peace.